GK-talisman gör det på ett väldigt bra sätt och det var härligt. Förstår jag, bara åka undan till slut? Ja, men det var väldigt skönt. Jag tyckte jag fick köra exakt som jag ville, så att han hade mycket krafter kvar till slut, så att det kändes väldigt säkert. Ja, du fick styra och ställa där framme, menar du? Ja, men det tyckte jag. Det var ett perfekt tempo för våran del. 28:e segern i år, du har kört mycket mer och du har rullat in fler segrar och dessutom ett än större jubileum då, va? Ja, precis. Det var 100:e segern idag och det känns väldigt skönt för att jag har kört några favoriter här senast igår och förra veckan och det har liksom inte stämt, så att det var skönt att få sätta dit den. Vad tycker du om året generellt då? Ja, men jättebra såklart. Jag har lagt ner mig verkligen och vill ha kört så mycket som möjligt och vunnit 3 V75 lopp, så att jag är jättenöjd med året. Och det är en liten milstolpen då att komma upp till de där första 100, va? Ja, det är bara 900 kvar nu då till 1000, så att det är bara kämpa på. Det kan gå fortare än man anar, eller hur? Hoppas det. Stort grattis, Trenica. Tack så mycket.